Så, hallå! Nu ska jag visa lite när jag tänker bygga upp en eldstad och prata om mitt djur eller min växt. Först och främst ska jag visa vad jag har med mig när jag ska ut, för jag ska ta en cykelrunda ut till Lilleskog och göra det där. Så, det här är då vad jag ska ha med mig. Min regnjacka ifall det börjar regna och så. Sen ska jag på mig mina träningsbyxor som är lätta och sköna och cykla och gå och sånt, men väldigt flexibla. Sen en tjocktröja, för det är fortfarande lite kyligt ute, men inte så kyligt som man behöver en jacka och sånt. Sen har jag med mig en brandfilt ifall elden börjar sprida sig eller någonting sånt. Och jag har med tändstickor, bomull, så jag kan få eld lite fortare ifall det behövs. Sen har jag plåster ifall man skär sig eller något sånt. Sen har jag med mig en kniv för att kunna tälja små bitar, alltså träet då. Och sen ifall man skadar sig så har jag lite papper också. Och här ska jag packa allting och sånt. Och har jag med mig en liten vattenflaska också ifall man blir lite törstig eller ifall man behöver släcka eld eller något sånt. Så, nu har jag tagit på mig allt. Och jag tar även på mig en keps och mina solglasögon för att det är väldigt soligt ute. Och sen tog jag också på mig ett par löparskor, för de är väldigt sköna att cykla och gå i. De är väldigt flexibla också. Så, nu sitter jag på cykeln här ute. Och jag ska bege mig ut till Lilleskog. Jag ska köra en fin lång runda längs stranden också, för det är på väg till Lilleskog. Så häng med! Så, nu är jag här ute i Lilleskog och jag ska leta upp ett ställe där jag kan göra upp min eld. Och jag tänker att jag gör nu det på stranden. Så jag ska följa denna vägen ut där ute med stranden, tror jag. Och hitta en fin plats att göra elden på. Tänkte jag prata om en gran, och här är en liten död gran. Ja, den är inte jättefin, men jag tänkte prata om granen nu. Vad kännetecknar en gran? En gran är ett barrträd i gransläktet och familjen tallväxter. Granen kan bli upp mot 60 meter höga och de kan bli över 400 år gamla. I södra och mellersta Sverige blir den granen dock sedan över 200 år gammal, för att den brukar avverkas långt tidigare. Det är ett av de vanligaste träden i Norden. I södra och mellersta Skandinavien är granen en av de yngsta invandrarna bland skogsträden. Naturligt uppväxt gran saknas i större delen av Sverige, i större delen av Skåne, Halland och Blekinge. Planteringen har dock förekommit även utanför granens naturliga växtområde, men dessa planteringar har i princip upphört efter 1980-talet. Granen växer för fort här, därför blir avståndet mellan åsningarna blir för stora, och då blir virket i dålig kvalitet. Julgranen kan dock växa här. I Danmark finns den bara odlad och förvillad. Till Norge har den kommit från Sverige endast genom de lägre passen på fjällryggen mellan länderna, och är därför mindre utbredd där.
Rödgran finns även och är en av samma art, men namnet används främst vid handeln med julgran. Hur ser en gran ut? Granen är ett barrträd och barren sitter strödda i mycket stora antal på varje skott, men växlar mycket i storlek, form och riktning. Granen har också mycket omväxlande med avseende på kronans form. Det är beroende på huvudgrenens riktning och kvistarnas ställning. Köttefjällen har också varierande form. Det är antagligen det mest mångformiga trädet i Norden. Granens utseende beror delvis på jordmån och växtens läge, varav flera sorter har beskrivits: grågran, marggran, hänggran med mera. Detta är samma sorts gran, men växtsättet ger dem olika karaktärer. Är granen giftig? Vanlig gran samt rumsgran är inte giftiga för katter eller andra djur, men den kan möjligen vara lite stickig att tugga på. Se däremot upp för andra granträd, exempelvis idegran som har... Så, jag har hittat min plats här på stranden där jag ska gräva min grop. Den blir här. Ska jag bygga runt med stenar och sånt och så gräva en liten grop och så har elden där i. Nu ska jag gå in här i skogen och så leta upp lite gamla grenar som är avhungna. Och så jag kan ha till min eld. Det kan man bryta av. Lägger en liten hög här. Så, nu har jag allt mitt virke här. Hittar rätt så mycket, rätt så snabbt. Ta ner det till min pasta ner. Oj. Grop här som jag grävde, ska gå och leta upp stenar som man kan lägga runt och sen ska jag putta ner, som jag sa, jag ska lägga ner mitt virke där och hitta stenar och sånt, så jag ska leta upp där. Stenarna och lagt dem i en liten cirkel runt min grop. Så nu ska jag börja ta sönder det lite. Dela det i bitar och lägga det i min grop så jag kan få hjälp på det. Thank you.
Och så har jag mina pinnar där och så mina stenar runt om. Nu ska jag tända den. Det är svårt. Det är nu. Nu är det 12:04 här borta. Så, nu ska jag släcka elden och hälla lite vatten på den så den släcks helt hållet. Nu är det viktigt att man gräver ner det igen under sanden så att inte någonting kan komma upp ur sanden och ta fyr igen eller något sånt. Nu har jag grävt ner den i sanden så den kommer inte att ta fyr igen. Nu ska jag ta och bege mig hemåt. Så, nu är jag på väg hem och ska ta min cykel och cykla hemåt. Nu var jag hemma igen och har gjort elden och pratat om min gran. Jag har tagit ut elden som man skulle. Och sånt, och jag tog även en sån skön cykelrunda. Så tack för mig.